Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. God förmiddag och välkomna tillbaka till Vintergatan Rädda Jorden. Hörru kaptenen, vi står stilla nu. Så, vi var här vid rymdskeppsverkstaden. Men vi ska inte dit idag, utan idag ska vi åka på nästa planetäventyr. Så, ska vi se. Lystring. Okej, då börjar vi. Helt enkelt. Vi ska iväg och bege oss mot grottor idag. Kom igen nu! Nej! Man. Ett. Noll. Nu! Nu kommer det gå riktigt fort. Håll i, det gick fort. Nu befinner vi oss i det grå solsystemet. Grå solsystemet. Perfekt. Det vi ska göra är att besöka den mycket speciella planeten Zeri. Grottplaneten. Det är dags. Och dit ska vi faktiskt åka och hämta en väldigt, väldigt speciell organism som jag kan tycka är faktiskt väldigt, väldigt intressant. För vi ska iväg och samla de mytomspunna grottfiskarna. Jag tänker så att vi väntar bara på att planeten ska snurra hit så vi slipper risker med asteroidbälten och sånt. Det är ju så himla tråkigt faktiskt. Det är så. Hoho! Nu är vi nästan framme vid planeten Zeri. Ännu en gång är vi vid det här stenklotet. Mm, just det! Det var här vi hittade grottfiskarna. Skeppet har stannat. Vem ska nu strålas ner och krypa i grottorna? Alltså jag gillar lite så här de säger liksom. Jaha, då var det dags att välja vem som ska utforska den här planeten. Välj den du vill. Glenn. Välj mig. Det kommer du inte att ångra. I'm the best and you know it. Får jag säga att du gjorde ett mycket klokt val nu? Pio, pio, pio. Jag vill ju så gärna. Okej, du har gjort ditt val. Allt klart för... Alla system klara för nedstrålning. Dags för nedstrålning på planeten Siri. Okej. Det här blir easy. Bara ner och hämta organismen i grottan. Då ska vi kolla. Hoppa inte för långt. Hoppa inte för långt. Där har vi lite fossil. Och så får vi se här. Oh, här har vi en himla massa ställe vi kan hålla på och gå. Okej. Vi har himla... Vi har giftig gas. Watch out! Aj, det var inte bra. Där. Kom igen. Ugh då. Nej, det var inte bra. Oj, där kom den någon himla... Blup. Oh no. Wow. Den kom precis bara för att... Quadruple shit! Okej, då ska vi se här. Vi börjar ta lite medicin. Så. Oj, gjorde det ont? Det är så. TNT. Boom. Kolla vad fina grejer det finns här. Duktigt! Diamanter och massa gott. Nice. Jag känner så att vi offrar lite hälsa där, men det var värt det. Visst, okej. Var går vi ner nu då? Vi provar att gå ner här tycker jag. Men jag kan få klättra ner. Tack. Mm. Mycket jamen. Bra! Tack. Och där ser vi en nyckel också. Very good! Very good! Jag håller med Glenn. Very good. Så, och hej. Och nej! Det är slut här. Wow, titta, vi har chips. Hästbilder var ibland klistermärken. Ina Pio har sina stickers här, eller? Ja. Kom igen nu. Så. Suveränt! Sådär, ge mig dem. Well done. Well done. Okej. Vi tar och tar lite medicin. Tar en till piller. Sen tar vi och tar ett stege. Anordning får förflytta sig snabbt uppåt. Det gör vi. Ding, ding. Vad heter det ens? Det heter så mycket som... Aha, vi kan inte se dem här. Utan de ser vi bara när vi är uppe i på rymdskeppet. För att det här är inte ett, det är inget som vi ser i vårt inventory för planetutforskning. All right. Så det får vi utforska när vi kommer upp på planeten igen. Eller inte på planet, på rymdskeppet. Diamant. Ja, massa fossiler och allt det här ändå. Oj, oj.
massa kristaller också. Ge mig dem. Very good. Very good. Ja, yeah, håller med dig. Tjup! Aj. Aj, aj, nej, aj. Nej, nej. Så. Nej, jag når inte den där. No. Jo, det gjorde jag visst. Klättra upp här. Okej. Okay. Nej, vi behöver en nyckel hit. Vi har ju ingen nyckel. Attans. Det är bara att gå vidare. Usch. Usch. Attans. Attans. Attans bananer. Ta en liten salva istället. Där. Okej, okay. Där ser vi en nyckel. Akta dig! Nej! Det är lite sånt. Ramlar man ner i voiden då. Vilken smäll. Aj. Nej, då vet vi att vi ska dit senare. Varför är det en massa grottmålningar här? Det var ju skönt. Då tar vi det här stället då. I och med att där nere har vi ju nyckeln faktiskt. Så, då väntar vi. Tack. Kling, kling. Usch. Jag håller med dig. Jo. Nu då. Oj. Okej, här har vi en till sån där. Det känns som att det här inte är riktigt perfekt ställe för oss just nu, utan vi fortsätter hitåt då. Vad finns här då? Duktigt! Oj då! Oj. Akta dig! Men, akta! Nu har vi inte mycket HP kvar faktiskt. Ta lite sån och så tar vi lite piller. Så. Där har en himla orm. Det finns inga ormar på grottplaneten. Samma, vad är det här för himla gastrummor eller gasventilationsschack eller vad det är? Double shit! Aj! Ett, två, tre, fyra. Zoom was here. Galaxer och mina braxer. Captain Zoom. Akta dig! Tack. Kapten Zoom alltså, din rackare. Har du varit här och snott alla nycklar för mig, eller vad är det frågan om? Härligt! Så, då ser vi sådär. Bling, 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 bling. Så. Nej, vi måste vänta på att den där ubåten hoppar över dig. Oh, no. Det gick inte. Nej, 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 den kommer krypande på mig. Quadruple shit! Quadruple shit. Ja, jag håller med dig, jägaren. Du suttit! Aj, vilket stort skelett där, alltså. Oh! Nu får vi se här. Nyckel. Ännu en nyckel. Nice. Där kan vi inte gå. All right. Nu verkar det som att vi redan har börjat samla upp på några nycklar. Nu måste vi börja hitta vilket ställe som är rätt. Vi bara att krypa förbi den här. Oj, gjorde det ont. Så. Kryp, kryp, kryp. Ja. Se upp. Attans. Ja, vi rushar. Se upp där. Se upp där. Ja, ja, jag kanske inte ska rusha så mycket. Det kanske är lite väl mycket YOLO. Men, ja. Så där, lite läkemedel. Ja. Okej. Okay. Då har vi bara ett ställe kvar och det är det här stället som vi inte har utforskat än. Då går vi hit och kikar. Där har vi ju en nyckel till också, se. Så. Där har vi ju grottfiskarna. Fisk, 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 fisk. Nu gäller det på med våra nycklar och se om vi har något som funkar. Nej. Nej. Den funkar. Nej, den hjälpte oss inte. Inte jätteöverraskad i och med att vi vet om att det finns en nyckel kvar. Försöker vi med nästa då? Nej, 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 nej. Ingen av de här kvar funkar. Så då måste vi ha den där sista nyckeln alltså. Det är så typiskt. Då är det bara att bege sig vidare för att försöka lyckas med den. Men nu har vi i alla fall nycklar, så nu kan vi bege oss ner hit.
Eller alla utom den sista, men vi vet om att den sista, den ska ju gå till fiskarna. Nej, nej, nej! Aj, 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 aj! Aj, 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 aj. Det är lite lustigt att man kan ta liksom, om man känner att man kommer ramla högt, då är det bättre att sikta på att man ramlar ner i void, för då tar man mycket mindre skada. Okej. Okay. Tjup! Aj, ja, oh, jag känner det. Ah, se upp där! Men... Okej, okay. Ta den. Så fortsätter vi upp hit, vi hoppar hit, vi hoppar dit. Tack. Åh, oh, hej. Jag får klättra upp här, tack så mycket. Och hoppa dit. Hoppa dit, hoppa dit. Nej. Ja, P.O. Persson, han är ju parkourproffset ifrån Göbbängen. Nu är det så. Så, nu får vi se här vad vi hittar för nyckel här då. Nej, den funkar jag. Hopp. Well done. Suveränt. Där. Aj, aj, akta. Vilken smäll. Nyckel. Yes. Se upp. Se upp. Ja, jag känner det. Så. Nu känner jag här att här lär man ta massa skada. Så vi gör så att vi skaffar full hälsa. Sådär. Sådär, så får vi se. Akta dig. Ja. Jag kände det på mig. Man skulle ta mycket fall damage där. Gör så. Ta piller, piller. Tack så mycket. Och nu kan vi då bege oss hela vägen ner tillbaka. Så. Akta dig! Upp med dig. Så ja. Ta en medicin till. Sådär. Nu så. Snart ska vi väl få de där grottfiskarna. Sådär. Kom igen nu. Nu testar vi sista nyckeln. Nyckeln där. Nyckel nummer två. Så. Yes. Bra jobbat, Lidan. Organismen är vår. Organismen är vår. Vilken seger! Vad är det för organism? Det där är ju vanliga fiskar. Ja. Knappast särskilt vanliga, men väldigt döda om vi inte sätter in dem i blåskåpet snart. I feel great. Vi åker till en annan planet direkt, tycker jag. En ny planet redan. Nej, först ska vi åka, eller åka. Vi ska gå till blåskåpet. Vi har ju en organism i skeppets förråd. Den måste snarast flyttas in i blåskåpet, annars kan den bli sjuk. Var det där? Grottfisk, levande organism. Märklig fiskart från grottplaneten. Där. Jättebra! Fiskarna får simma omkring i blåskåpet medan vi söker reda på de andra organismerna. Simma omkring. Det är lite trist här att det är bara en himla, det är bara en lucka. Man ser inte att den här simmar omkring direkt. Okej. Varför står vi stilla? Borde vi inte göra något konstruktivt, kapten? Här kan vi se vad det var vi fick här tidigare. Vi fick... Hästbilder, vackra bilder på fyrfota djur. Vi har chips som är ätbara grejer. Det är friterade skivor av rotfrukt. Och här har vi klisterbestrukna pappersblad med motiv dekaler. Okay. Alla system klara för nedstrålning, kapten. Det är bara att trycka på nedstrålningsknappen. Här, jag tänker vi ska åka och besöka en kristalloidplanet, tänker jag, som avslutning på dagens avsnitt. Då så. Vi har nu kommit fram till en kristalloidplanet. Och eftersom du inte har varit med om detta förut, tänkte jag berätta lite om det här med kristalloidplaneter. Jo, jag minns månlandningen 1969. Jag och Hinken satt hemma i Gubbängen och tittade på tv. Eller var det 68? Och vi hade precis... P.O. Nåja. Kristalloidplaneterna i Vintergatan är karga, steniga platser. Det är svårt att ta sig fram till fots på en kristalloidplanet. Och därför finns det jätteryggsäckar som man kan ha på sig för att lättare ta sig fram. Bra va? Glenn har kanske berättat för dig om de kristaller som finns på kristalloidplaneterna. Kristallerna har olika färg beroende på hur mycket energi de kan kanalisera. På grund av detta är de också olika mycket värda för skeppets sköldar samt för handel med andra varelser. Och med Benke Bengtsson. Om du åker ned till kristalloidplaneten
gäller det för dig att flyga som en humla och sticka som ett bi. Alltså att samla ihop så många bra kristaller som möjligt innan bränslet i jetryggsäcken tar slut. När bränslet är slut strålar vi upp det till skeppet. Glöm heller inte att vara försiktig med raketerna. De är svåra att kontrollera. Och om du stöter i mark eller berg för mycket måste vi också stråla upp det. Jetryggsäckarna är engångsprodukter. Och de är helt obrukbara när bränslet väl tagit slut. Därför är det bra att byta till sig en eller ett par jetryggsäckar när man får chansen. Benke Bengtsson brukar oftast ha dem på lager. De som är duktiga på att samla kristaller hamnar i kristallsamlarlistan i Mackens berömmelserum. Om du vill göra ett försök att samla ihop lite kristaller på kristalloidplaneten klickar du bara på nedstrålningsknappen. All right, då kör vi. Och Benke Bengtsson, den liran alltså. Vi kommer komma tillbaka till honom i framtiden. Eller vi kommer komma dit. Skynda på nu! Nu! Bränslet räcker inte för evigt. Okej, nu ska vi se. Där har vi Seri i bakgrunden också. Ska vi se här. Akta dig för marken! Nej, marken är hård. Aj. Ta de finaste kristallerna. Ja, vi ska försöka. Aj! Det där kändes. Du måste hålla kontroll på raketen så att du inte kraschar. Hoppsan. Hur ska man nå den där? Ja, vi får nog lov att avbryta. Avbryt. Välkommen tillbaka. Hör du, du får nog träna lite mer på det där med raketföringen. Då har du nog fler kristaller med än nästa gång du åker ner till en kristalloidplanet. Ja, den där var rätt svår, den där kristalloidplaneten faktiskt. Men det får vara allt för idag. Jag hoppas att ni har uppskattat detta lilla äventyr på planeten Zeri och att ni jättegärna vill följa fortsättning på den här serien. Det har jag sett att det är riktigt många som är intresserade av att följa den och det är riktigt kul att se. Och vill ni se fortsättningen, glöm inte då att trycka på prenumerera-knappen, vilket ni kan göra här i slutet av videon. Så blir ni, behöver ni inte oroa er för att missa när uppföljningen kommer eller när fortsättningen på Vintergatan Rädda Jorden kommer. Jag tackar för idag. Så syns vi snart igen i en video om inte allt för lång tid. Tack för idag och adjö, fiskespö. Hej!